Nummer 10. Visa med prövning att x är lika med 3 är en lösning till ekvationen x plus 9 långsträck x är lika med 20 dividerat med 5. Utan att lösa den säger det. Så om vi sätter in 3 i den. Så 3 plus 9 är 12 dividerat med 3. Då är det 4. 20 dividerat med 5 är 4. Och det är lika. Då är det. Okej. Och B skulle vi lösa den. Algebraisk. Så här ska vi göra. Vi ska titta om vi kan klara det här också. Så. X plus 9. Dividerat med x. Är lika med 4. Jag skriver jag direkt den där nu. Så du ser med 4 med x. X så får jag den här blir 1. Så är det x plus 9 är lika med 4x. Minus x där. Minus x där. Så får jag 9 är lika med 3x. Dividera med 3. Dividera med 3. Så blir det här 1x bara nu. Så x är lika med 3. Där har ni visat att det är det. Genom algebraisk.